Tar du med när jag luktar på gummin om Michelle ser, de kommer bara asgarva. Jag luktar alltid på gummin hemma. Vad fan har du en jävla fetisch på gummilukt alltså? De står tryckta på botten eller, fiskarna? Soppa ner skiten, soppa ner det bara! Som Kurt Candy. Vart som helst eller? Ja. Oh, ja. Nice! Där, jag fattar inte vad som händer. Där. Oj. Nej, slet. Det har hänt något med rullen. Dagens första. Hopp. Nej. Massor fiskar. Ja, shit. Djupt här. Ner till botten och så vidare. Oh. Ja, jag vet, jag missade. Jag hade ju en på, jag hade en uppe vid ytan. Jag missade den. Ja. Snyggt. Nej. Ja, de är luriga. Fan vad djupt det var då. Jag hade mina så bara typ 2 meter under båten. Där. Mm. Så. Nej. Vad fan är det med dem? Ja. Och som vanligt är... Ja. Så. Nej. Oh. Yeah. Långsmalen var det. Ja. Vad flummigt. Det där var det sjukaste alltså. Ja, alltså var beredd i dropparna. Ja, verkligen. Och i droppen du känner... Man ser bara att ballerna bara stackar av. Ja. Åh jädrar vad långsmal. Ja, var du ner på botten då? Ja. Ja, jag var också nere. Nej. Ja. Grymt. Den finns. Snyggt. Mm. De är små. Ja, jättefin var inte, en lite risig. Ryggen är inte så jävla. Grymma. Men vänta. Okej. Okay. Ja. Vill du... Kolla. Här. Vårtig på. Vill du... Ska jag... Ja. No! Go away! Fetaste klubb. Run away! Vi åkte omkring och bara letade på lodet för att se om vi hittade något och det gjorde vi. Ja, det står tjockt med fisk på lodet. Så jag testade att släppa ner och det hugg och då släppte alla ner och det hugger hela tiden. Det hugger för alla. Nu tonar det ner sig lite då, men... Lite tonar det ner sig här, men det är bara nöta på. Och som sagt, de stod, alltså, hela lodet var helt fullt. Det stod fisk på botten ända upp till, jag fick en fisk under 2 meter där liksom. Så. Och vi stod och fiskade på 11,3 meter djup. Så att de stod liksom från 10 meter upp till 2 meter. Helt tjockt. Oh. Där är det. Där! Dabbar nice! Hög. Ta en trippen nu. Mm. Ja, det vore någonting. Fan vad långsmala de här, det är helt kul. Det är helt kul! Ja, det hade jag. Oh! Yeah! Fish, en long small fish. Ja, yeah, jag har också. Nej. Ah, nice! Här ett. Krokar du lite? Fiskar vi med lite olika gummin här också. Ah, kolla den hacken. Ah. Jag kör med Rubber Bass i Golden China. The Golden China. Back you go. Boom. Kul. Där! Den är rätt fin ändå. Ja, den där är lång. Fruktansvärt smal dock. Den där är jävligt lång. Snyggt! Kul! Oh, nej! Ja. Vilket jävla dubbel. Exakt samt. Jag vet att de blandade olika där verkligen. Ja. Men om ni kollar, alltså alla är ju långt smala. Kan man säga, det är den där. Hörs! Dagen börjar bra. De hugger konstant, vi släpper tillbaka med. Ja.
Idag är vi på en ny sjö och hade tänkt satsa på trippen faktiskt, köra både gös, gädda och abborre. Och dagen börjar väl helt okej i alla fall. Första fisken landad. En fin och tjock höstborre till att börja med. Då ser vi att vart det tar vägen här. Med jiggar och färger som funkar den här modellen. Vi fortsätter köra. Se vad som händer. Hejdå. Trippen. Då har vi dragit. Jag fick en gädda förut och nu har Axel dragit en gös. Ja, och allihopa tror jag har dragit abborre. Jajamän. Och nu klippte det på. Nu är botten en liten... Gös! En liten gösa på här. Nu är det kokta fläskestekt gösen. Nu har Axel i farten, den kommer bonkan direkt. Jaha. Den här? Den här ja. Nej, jag ska... Nej, nu är det så här att vi har så mat. Så jävla fina i... Så. Ja, hattricken är gjord. Hastig avvikelse av plan B. Det blev plan C. Gömmas under ett övergivet skjul i regnet. Känns bra. Skitfin dag. Vi ska bli överraskade av den svenska sommaren återigen. Jag bara vänta in ett, se vad som händer efteråt. Alla här i båten som fiskar är ganska svaga för naturliga färger på jiggar och det är där vi har kört med mest idag. Just nu står vi och kastar på ett grundområde med en stor risvase runt. Där kör vi med ganska lätta skallar och nästan inte använder spöet alls utan bara vevar. Och det verkar funka just nu i alla fall. Annars kan man ju tänka på när det är lite djupt och så är sent på hösten framförallt så kan man ju variera sina hemtagningsmetoder eller jigga. Man får nog inte alltid låsa sig på att köra en teknik, alltså jigga snabbt eller långsamt, utan man får testa sig fram och se vad som funkar för dagen. Det var den på. Det var inget stort. Ja, men vi fiskar på i alla fall och ser vad som händer. Burn, ja, burn, burn. Oj. Ja, burn, burn. Kast eller släpp? Jaha, men... Jag har ju tappat risvasen helt. Nice burn! Ja, fin. Ja, jävligt fin i färgen. Jävligt fina fenor alltså. Tjock abborre som tog på en lite större jig faktiskt. Lite större variant av nitro shed. Och gå tillbaka. Missar precis ett fett hugg på McRubber Big Bass. Brukar välja lite större storlekar då på jiggarna för att sålla bort de mindre. Chansar på lite större. Plus att idag var jag ute efter trion då. Gädda, gös, abborre. Så det är nog perfekt till både gädda, gös, abborre. Tänker jag. När man ska leta på abborren då. Överlag sommartid är ju grundtoppar mitt ute i vattnet. Däremot har vi haft ett fallande lufttryck nu senaste dagarna. Så vi har faktiskt fått gå ner djupare då, de trycker ner sig mer på djupen. Så vi har letat runt med ekolodet, har vi letat efter grundtoppar och sen fiskat kanterna då, där det brantar ner. Så vi har hittat fisken runt 6-12 meter kanske. Haft väldigt mycket aktivitet idag, men väldigt sega fiskar då, så är det lite synd. Men vi hittar dem i alla fall. På hösten så går de överlag, ju kallare det blir i vattnet, desto djupare går de ner då. Så. Det är värt att tänka på sen när man väl ska leta bara. Åh, det här är väl här. Det här är snyggt. Vilken ordentlig tugg. Vart är den då så inte kommer iväg med linan? Den här. Kul!
Så den börjar faktiskt. Ja. Snyggt. En till. Ja. Drillas det för fulla muggar? Oj, han inhalerar den stora grejen. Min var lite mindre dock. Ja. Ja, den nice. Där! Snyggt. Ditt spö står inte bra till det. Var inte dum. Nej, vad fin. Den här är fin. Snyggt. Kolla där. Det blir närmare lite vägen. Det här är skitkul fiske. Och nu är det så fint väder också. Nej, nu är det bara att fortsätta. Äntligen. Efter allt regn och rusk. Åh, oh, jävlar. Ge mig den där jäddan nu. Ja, härligt. Har vi dagens trippel då? Filmatiserad. Du behöver inte oroa för oss att ni inte tror oss. Fina grejer. Ja, men det är kul. Trippen avklarad. Jo, när vi kör lite olika fiskemetoder i våra klipp då, så är det många som frågar hur vi gör. Och just idag kör vi väldigt mycket jiggfiske och det är många som är väldigt intresserade av. Själva metoden i sig är väldigt enkel. Du tar bara din jigg. Drar iväg ett kast. Sen låter du jiggen sjunka till botten och då märker du på linan när den stannar av då, när den inte åker iväg längre, när den inte sjunker. Tar du bara, fäller bygeln, vevar in några tag, stannar upp, så låter den sjunka till botten igen. Och när du känner att den slackar av, då tar du några vevtag till, gör några små ryck, spänner upp linan, låter den sjunka. Så svårare än så är det inte, du tar upp den och så låter den sjunka till botten igen, så den studsar då över botten, upp och ner. Och så tar fisken väldigt ofta i sjunker på väg ner. Så enkelt är det, så det är bara ut och testa det. Ja, som ni ser så håller vi på att packa ihop. Jag tog ett sista lite fulkast där. Men dagen går mot sitt slut och det har varit rätt schysst, eller hur? Absolut. Det har varit väldigt trevligt. Ja, till större del har det varit fint väder. Lite överraskande regn, men det blev ju hyfsat fiske efteråt också. Trippen tagen. Ja. Några panghugg som tyvärr kanske blev missade så, men det var ju kul och spännande. Ja. Jag tappade en riktigt fin abborre här precis framför båten. Oskar hade ett riktigt hugg där ute, förmodligen gös, som slog ut spöt ur handen på honom så han höll på att åka i vattnet då. Filip hade även ett riktigt bra hugg där borta som gjorde att han inte kunde sätta någon press på fisken alls då, innan den klippte hela tapsen för honom. Så. Spännande, trevlig sjö. Ja. Skyller på lågtryck. Ja, precis. Vi måste alltid skylla på mig. Nej, men. Jo, om ni gillade fisket ni såg med oss idag så har vi en hel del mer på vår kanal med gädda, gös, abborrfiske och allt möjligt kul. Så kolla efter texterna så hittar ni mer där.